Nu ska jag nudge över. Går det igenom bara? Ja, det går. Hissen har nudgat faktiskt. Annars går man därifrån hela allting här. Uh-huh. Vi måste ju in ett handledje också. Längst bort. Ja. Åker den härifrån då? Tar en tur upp, ner och sen upp till G. Och så går vi ut härifrån sen. Vad händer om de låser in oss då? Ja, inte vet jag. Vad var hon här? Jag tror hon hade gått hit när man hade velat. Och så ger jag. Är buntarna kvar om? Gatiplan. Ground floor.